Jesus är Gud och när vi följer honom så måste vi lyda hans evangelium. Och jag ska läsa upp två verser som bevisar att Jesus är Gud och det finns ett evangelium och det är Jesus evangelium. Jag ska läsa upp så förstår ni mer vad jag menar. I andra Thessalonikerbrevet 1:7-9 står det. Och ger åt er, eller jag börjar på vers 6. Kan jag börja på? Gud är rättfärdig, han vedergäller dem med lidande som plågar er och ger åt er som blir plågade lindring tillsammans med oss. Och det sker när Herren Jesus kommer från himlen och uppenbarar sig med sina mäktiga änglar i flammande eld och straffar dem som inte vill veta av Gud och de som inte lyder vår Herre Jesu Kristi evangelium. Vår Herre Jesu evangelium. Dessa ska bli straffade med evigt fördärv bort från Herrens ansikte och hans härlighet och makt. Så jag läser om det sista där ifrån vers 8. I flammande eld och straffa dem som inte vill veta av Gud och de som inte lyder vår Herre Jesu evangelium. Här står det i den heliga skriften att man måste lyda Jesu evangelium. Men så läser jag vad som står i första Petrusbrevet 4:17. Tiden är inne för domen och den börjar med Guds hus. Men om den börjar med oss, vad ska då slutet bli för dem som inte lyder Guds evangelium? Jag upprepar. Vad ska då slutet bli för dem som inte lyder Guds evangelium? Här står det Guds evangelium i första Petrusbrevet 4:17 och i andra Thessalonikerbrevet 1:8 så står det vår Herre Jesu evangelium. Alltså är det slutsatsen så här att Jesus är Gud. Och det finns ett evangelium och det säger Bibeln att man måste lyda Guds evangelium där. Och där står det att vi måste lyda Jesu Kristi evangelium. Alltså är Jesus Gud. Halleluja, ha det bra. Gud välsigne er. Lyd Jesus, hej.